TikTok sa tam det var en riktig nok TikTok då sa jag ja TikTok då så det kan jag vad tror du det kan bero på då? Jag sa att jag vet inte jag vet nej bara gör det. Ja, men berätta om en vanlig dag då, så vi ser om jag kan räkna ut vad det var. Ja. Jag satt där, vaknade på morgonen, nulla särringen, ja, 2-3 gånger. Gå till jobbet, satt där och sen så åka hem från rasten och nulla särringen ett par gånger och så åka tillbaka till jobbet. Sen en lunch, åka hem, nulla särringen några gånger och satt där och sen så fick jag rasten och nulla särringen då. Jag kommer hem och sen blir det på kvällen så här, jättemysigt och nulla särringen några gånger och jättekul och så här. Ja, jo, sa doktorn. Det då är det nog inte så konstigt. Därför det är ont i noppen. Alltså. Men det kan du nog räkna ut själv varför det är ont i noppen. Så. Ja, satan. Du måste vara allt rotande på jobbet.